Jag är sångerska och studerar på musikhögskolan till pedagog. Jag har en sån här låt som jag lyssnar på när jag behöver bli peppad. Det älskar jag. Det är verkligen en riktig nice låt. Jag minns en sånglärare som sa till mig, hon hade gett mig en låt som jag ska sjunga på en konsert. Och jag tyckte den var jättetråkig. Och då sa hon till mig så här: att du sjunger just de här orden kan göra att en person i publiken väljer att inte gå hem och ta livet av sig. För att du sa just de där orden och du menade det. Och du liksom så. Och det har satt sig så himla starkt i mig, just det här med att förmedla musik. Jag har ju gått på Bordska kulturskola i alla år till exempel. Och där har det alltid funnits liksom vuxna människor omkring mig som har lyft mig och pushat mig och liksom tagit mig på allvar. Och det tror jag har liksom byggt hela grunden för min självkänsla och i allt, i mitt eget uttryck. Att någon har sett en potential och liksom försökt locka fram det bästa ur mig. Det finns jättemycket talanger ute som gör massa grymma grejer. Men då är ju våran uppgift att se dem och liksom följa upp och pusha och backa när vi väl får tag i dem. Så när, till exempel när det kommer en hit då till det här eventet av kärlek. Att verkligen, ja men du gör det här, då kanske du kan jobba med den här personen. Ni kanske kan göra någonting ihop. Och ni kan vara här i de här lokalerna. Vi kan hjälpa er med det här. Att vara snabba på att fånga upp när man ser att det finns intresse. Och också våga vara lite envis. Att, ja men de kom inte den här gången. Men jag provar igen och igen. Och liksom, och visa att vi vill verkligen att ni är här och vi vill hjälpa er.